Hallå igen! Välkomna till garaget. Och Enduro-rutan, jag tänkte vi skulle fortsätta med vätska idag en gång till. Vi ska prata bromsvätska, både fram och bak. Men vi håller oss här bak för det blir i princip likadant där framme. Vi glömmer det här lite grann, kanske byta bromsolja. Det gör jag jämna mellanrum. Jag tillhör dem som bromsar otroligt mycket med bakbromsen. Jag styr in i svängarna. Jag håller ner bromsen när jag startar bland annat för att få ner trycket. Jag kör i stalp och håller bromsen nere. Så ibland så glöder nästan skivan här. Och klossarna blir varma och oljan koker nästan på. Så jag har råkat ut för rätt många gånger att jag trycker på fotbromsen och så går den rakt ner. Och då kan man liksom första tanken då, då gick packningarna, tätningarna och urringarna och kolvar och alltihopa. Men så var det faktiskt inte, utan oljan går i sönder. Hydrauloljan förlorar sina hydrauliska egenskaper. Det blir bara skum, det blir bara skräp, den bränns i sönder. Så det är rätt så viktigt att byta bromsolja. Och då ska man alltså köpa en bra bromsolja. Man ska titta sig för och kolla vad som finns för någonting. Jag har valt en BO Oil, en DOT 5.1. Som har en kokpunkt på 340 grader. Så det är så här att jag har förberett lite grann här. Den sitter i ett skydd här på jammen, så att det har jag skruvat loss den ena. Tar av den här lilla kappen som håller smutsen borta från den här lilla ventilen. Tar en liten gullig 8 mm ringnyckel. Och sen så trär jag på en slang ner i en annan burk, plastlåda eller precis vad som helst. Och så har jag plockat av locket till reservaren, huvudbromscylindern. Där sitter även en liten sån här gummibälgine. Och så tittar jag ner hur mycket olja där är i, det kan man se. Och sen så helt enkelt så tar jag fram mina vita handskar som jag då har inskaffat just för den här tv-serien. Det är inte fångarna på fortet, det är Lennart i garaget. Och sen så tar jag och pumpar på med klossarna där inne. Och pumpar och pumpar och pumpar och pumpar. Och sen håller jag nere och sen öppnar jag den. Zup! Till pedalen går i botten. Så stänger jag den igen. Och sen så pumpar jag igen och pumpar, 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 pumpar. Och så öppnar jag igen. Och sen går pedalen i botten. Och så stänger jag den. Så tittar jag hur mycket olja jag har i. Tar jag med olja så fyller jag på. Och sen håller jag på så här tills att jag tycker att nu har jag plockat ut oljan som är i reservaren. Nu är oljan i slangen väck. Nu är oljan i bromsoket väck. Nu har jag garanterat ren olja. Sen stänger du alltihopa. Och så gör du likadant där fram. Så funkar det här bra. Så vet du att det funkar. Läs i din manual vad de kräver. Det finns många. Det finns syntetiska. Det finns DOT 3, DOT 4, DOT 5. Men kör med samma olja hela tiden. Det finns ju även såna här bromskulare. Kyl grej för bromsar. Detta är en Dewall, samma som gör skillplaten här under till. Så den kan man alltså sätta här som en extra kylare. Och då får man ju givetvis mer vätska totalt i systemet. Det här hjälper faktiskt väldigt bra. Jag har inte haft så många sådana här missöden med trillande bromspedal. Och sen så vill jag ha att bromsen liksom tar på studs. Men det är väldigt individuellt. Ja, det var detta. Se tillbaka alla grejerna igen, givetvis. Så funkar det. Så kör vi på igen med nya intressanta saker från Enduro-rutan i garaget med Lennart. Tjingeling!